Hej och välkomna ska ni vara till en avsnitt av Prison Arkitekt. Idag så ska vi bygga ut lite grann, för vi har 47 000 pengar. Och det är jättemycket, så att vi ska bara mosa på här. Och det här är ju för sig, inser jag just nu, det är inte det mest spännande att titta på. Men 47 000, det kan vi bygga en här också. Där. Kanske dra på stort här, men vad fan är det här då? Varför drog vi så? Ja, yeah, det vet man aldrig. Och nu får vi lite trä i träshoppen här också, tror jag. Oavsett, vi har 36 000 kvar efter att ha byggt de där grunden, eller betalat för de där grunden. Nu lägger de ut här. Ja, de är fritiga mina arbetare förstås. Sådär, men då får vi 32 till och det är en bit kvar upp till 200 tills vi har fått cellblock D där. Vi måste nästan bygga en här borta också. Och jaha, det är den ytan vi har att röra oss på. Ja, men annars då? Ja just det, de vill ha en ingång också. Så då kör vi en ingång genom att vänta, vi kan slå ner tempo lite grann så att hinner tänka här också. Demolish wall. Där och där. Så, grattis. Nu kan vi dra upp på det där tempot. Nej, men annars, de är glada. De är jävligt glada. Det är bara 8 som 7 stycken som tycker att de är well treated, men jag vet inte hur. Det lät som en taser. Det är en fight här också. Unconscious. Ja, ja, det utbryter lite våld och sånt där ibland. Det är sånt som händer helt enkelt. Så där, vi har 2 stycken nya. Och nu ska vi ta klonverktyget här. Om vi tar och klonar, får se. Är det så här vi klonar? Nej, det var höger. Right. Så där. Sex tusen ett hundra. Då kan vi dra en till klon. Så där, så har vi klona alltihopa där. Och alltihopa där. Så. Ja, nu har vi inte mycket pengar kvar inte. 6000 spänn. Det är det värt. Fan, det är skönt att ha det här klonverktyget, måste jag säga. Och, vi kanske ska bygga lite el här också. Och vatten. Vatten. Stan är full av just vatten. Där är el. Ja, men då kör vi el. Så, dit och dit. Så. Då är elfrågan löst, men vi ska ha vatten. Alltså, large pipe. Okej. Okay. Där har vi. Den sträcker sig upp dit överallt. Så då bör det vara fritt att bara ta small pipes här. Så. Så. Där. Så och så. Alltså, jag hinner glömma bort, alltså, för ni kollar ju på ett avsnitt om dagen, tänkte jag säga, men har gjort då när jag har lagt upp ett avsnitt om dagen. Där kan vi i och för sig skydda på lite grann. Medan jag har ju spelat in så här typ stötvis. Första gången spelade jag in 8 avsnitt, sen andra gången spelade jag in det dubbla, 16. Nej, 6 avsnitt första gången, sen 12 andra gången. Och sen spelade jag in 3 avsnitt. För att, jag vet inte varför det var så få, men det är nästan, för det är lite så här, okej, okay, jag måste vänta in så jag får kommentarer och sånt där, så att jag inte sitter i
12 avsnitt och gjort någonting fel i första avsnittet och folk ja, men vad fan, rätta till det där, dum i huvudet. Så men nu känns det som vi är på gång. Vi laddade, vi är tända. Det går framåt helt enkelt. Vi har saker på gång och vi har 6000 kronor kvar. Cellblock D kommer ju ta ytterligare ta till att bygga. De är markerade som celler redan från början, det är skönt. 140 fångar och 140 platser. Fan, det matchar alltihop bara, hela vägen. Så, vi skulle kunna haft fler arbetare, men det har vi inte. Är det här någon? Nej. Att vi har stationerade vakter här inne. Som det var gnäll om, tänkte jag säga. Säga gnäll. Eventuellt att du har yttrat synpunkter på det. Ja. Men klarar de av den här lasten? Vi har väl ironingboard, vad heter det? Det borde finnas med. Alltså det är en grej, det är typ tittar man på rummet så är de grejerna i rummet markerade här. Så att man ska ju kunna liksom överblicka lite lätt. Ironingboard här har vi. Så. Man roterar den där. Ta en till sån. Och sen tar vi en till sån. Så, då har vi några ironboard tills. Tills. Till. Heter det ju. Så. Ja, men då har vi snart massa nya platser. Det börjar stiga upp här. 147 har vi. Hur ser det ut här då? Vi kan höja upp till 7 i alla fall. Så får vi in 7 nya fångar. Hur ser det ut med deployment? Det är blått och sätter vi blått där och orange där. Så, men då var den där. Ja, men så fick det bli. Så, vi kanske ska ha en dörr där också. Dörr. Door. Som är dörr. Den. En där och en där. Sen vill vi ha så här. Här drain också. Här, så att det inte läcker ut. Så, som det gjorde i förra avsnittet har vi sett att det läckt ut. In i celler här och grejer. Inte bra alltså. Inte bra alls. Så, men nu har vi 153 så att vi kan höja upp till 13 här. Så. Det är nice. Det är nice. Jävligt nice. Common room. Allting ser bra ut. Vad är det här då? The danger level is low. Det är någonting som stiger. The overall danger level is of your prisoner according to you. 9 prisoners have serious complaints. 3 prisoners are shackled in their cells or in solitary. Ja, det är de. 1, 2, 3. Så, och 27 prisoners are suppressed, compliant. 2 crimes. Armed guards are in service. Just ja, för det var lite så här. Man kan ju, jag gjorde ju 3 skåp till så att jag kan ju anställa armed guards till. Flera armed guards. 1, 2. Det kostar ju jävligt mycket pengar så jag väntar med den tredje. Har ju råd att klippa ut den också, men ja, nej, men då så. Kanske att man ska ha en armguard här. Vi tar deployment. Nej, logistics. Nej. Logistics har jag varit inne. Food distribution. Vi kollar. Det ser ut, hur ser det ut där? Demand 68, supply 12 plus 58 är en demand 2, demand 55.
Varför är det så konstigt för? Skitsamma, vi måste ha room här. Kantin heter det så. Kantin, ja. Så, för det är en liten vallstart. Där blir det samma rum här. Men då kollar logistics. Food. Då är 58. Supply 0. Så andra senare kanske fokuserar på det här för att de har matrast innan de här. Eller någonting. Har ingen aning. Jag måste be om ursäkt. Jag har inte stenkoll på läget som kanske folk känner på sig att jag inte har. Så det får väl vara man nog att erkänna. Ja, vänta. Det var ju två nya parole rooms som vi måste aktivera. Programs. Parole hearing. Där har vi två aktiva och två... Jaha, just det. En, två, tre, fyra. Sådär. Nu ska vi ha även de här aktiva. 50 kö, 27 finish. Okej. Okay. Så, för nu bör vi ha... Det är två olika klockslag och två olika roll hearings, ja. Sådär, så nu jävlar. Nu... Vad är det för ljud här borta då? De är unconscious och vi... För alltså, någonting som jag skulle nu... Den är på väg ner här i och för sig. Prisoner say they are well treated. 21 stycken som är riktigt jävla glada. Ja. Och 10 stycken well fed. Det ökar. 76 prisoner suppressed compliant. Nu har vi 68 platser här. Nu kan vi ta in fler. 68. Hur många ska vi in då? 68 och vi har 49. Vi kanske pausar. Nu måste jag göra lite matematik. Ja. 49, 68... Eller 68 minus 49. Det blir... vänta... 19 stycken blir så. Då ökar vi upp till 19 så. Sen ökar vi upp tempo lite grann. Nu har vi parol. Vad är det här för något? Notebook page. Surfing. Ja, nej, men det är ju bra. För det är också någonting som jag har sett i tidigare avsnitt. Då har legat så här och jag... Typ när jag kollar på det, jag bara, det ser ut som skräp. Skit i er. Men det ligger fotografier och notebook pages lite överallt. 13 000 har vi. Vart har jag fått... Jag har fått 10 000 för någonting. Typ i runda slängar. Och det ser jag ju inte. Jaha, det öppnar upp den där. Grants. Jag har fått någon grant. Jag har de där två aktiva och... Ja. Nej, men det verkar funka bra. Saker... Ja, lite hicka förstås. Hur ser det ut det här då? Här, men det ser bra ut. Den är... Skitig. Men vi har... Vi bygger en till sån här laddning. Måste 1000 spänn. Ja, två laddning. Hur ser det ut? Behöver de el, direkt el eller utilities? Nej. Jo. Ja. Nej. Det ser ut som att det går igen. De behöver, ja, men de har vatten. Där behöver vi vatten. Då drar vi vatten hit då. Så. Så, ja, men det ser bra ut. Så. Behöver vi klara av det trycket, så att säga. Nej, men det ser ju riktigt jävla bra ut det här. Med mitt fängelse.
Har inte tagit in en enda sån här farlig fånge, men en del har ju konverterat så att säga. De har ju blivit sån här farliga. Jag undrar om jag ska bygga mer celler så här. Det kanske jag ska. Oh. Nu är det som att strömmen tog slut. Gjorde det? Det gjorde det. Fan också. Då tar vi en paus här. Är det tvättstugegrejen? För att... Ja, där. Här ser ju bra ut. Hur ser det ut med strömförbrukning här då? Den är ju minimal. Men det, då gör vi så här. Vi kapar elledningen här. Utilities. Ström. Electrical cable. Så, men kan vi ta bort dem? Alltså det här blir ju hela den där biten. Nej, det blir inte. Dismantle utility kanske vi ska köra. Så. Yes, och sen kör vi på. Så där så fort de bryter en så kan vi koppla den här vänster. Så där, då borde vi kunna koppla på strömmen igen här borta. Då gör vi så, sen klickar vi på den. Switch on. Såja. Såja. Men den ligger ju fan och pikar alltså. Ska vi kanske koppla bort något annat också? Klassrummet som vi kollar på. Tänker en lite mer jämnare ström för det. Men det här, allting det här kommer ju gå via den där istället. Ska vi koppla bort det här också? Där. Och den där. Så. Det är bra. Electrical pipe. För nu lär vi ha några stycken. Eller det kanske vi inte får. De går inte i arv ser ut som. Vi gör sådär och sen drar vi här. Ja. De här kostar ju inte så fasansfullt mycket ändå, så att det är lugnt, det är lugnt. Så, lägg resten här då. Kan öka hastigheten lite grann så att det händer någonting. Hur ser det ut med strömförbrukningen nu då? Sådär. För att vi har ju byggt fler rum, ja det kostar ju ström. Nej, ingen ström. Varför har du inte där för? Oj. Råkar jag ta bort den där? Det gjorde jag säkert. Så de här vildaste fångarna, de är utan tv ikväll, verkar det som. Fast det är inte ikväll, så att, ja, men det är bra. Oavsett som utan ström. Va? Early vadå? Eller 12 000. Early release prisoner reward. Jaha, det är ju för att jag har släppt massa fångar. Så det är de här, alltså parol-grejerna. Det är verkligen utdelning på det här. Är det parol supply truck på det där? Ingen parol. Nej. Nej, men det här ser ju hur jävla bra ut som helst. Ja. Här har vi ingen ström. Varför har vi inte det? Utilities. Vi har de håller på att installera. Måste in här och trycka in den där. Sen har vi ström här också. Så, fan vad nice. Nu har vi ström överallt. Nice. Och vi har rum. Och vi har fördelat dem. Och vi får in fångar om 19 stycken. Men
Vi har ju expanderat med ytterligare rum, eller? 168, nej det har vi inte gjort. Nej, vi kör på. Där 16 timmar kvar tills vi får 19 stycken fångar. Men 19, det är inte vad vi behöver. Vi behöver ännu fler. Eller? 45, ja vi har ju några minuter att fundera på det här. Det här med jävla huvudräkning alltså. 45, vi kapar det till 20 plus 3. 23 stycken behöver vi. 23. Så. Vi har släppt ut några fångar också. Om vi har 22 000 här. Kanske vi ska bygga en ny grund här borta. Foundation. Building concrete. 1, 2, så. Åh, just det. Vad var det för bredd på det här? Vi mäter den där. 12 gånger 53. Tolv gånger 53. Du. Skulle behöva bygga något till sen. Jävlar, nu gick vi back några tusen. Vad hände då? Building foundation. Ja, men det var ju det. Reform progress session. Okay. Ja, vi ska nog vara lite försiktiga med den här byggen. Det är någonting som jag inte är. Alltså, försiktig med byggen. Om vi tar materials, demolish wall. Så har vi inte ens byggt det. Nej, vi expanderar ju helt enkelt. Det är ju vad vi gör. 9000, fan var ju 10000 nyss. Mm. Det som har kostat pengar. Reform. Okej. Okay. Ja, det är saker som kostar pengar helt enkelt. Men de vill ha en dörr. Vi tar en gildor här. Nej, vi vill ha en large gildor. Det blir... Fan, alltså, det ser jag inte. Den ser ju centrerad ut så. För innan det här kan bli ett rum så behöver vi ha en dörr. Där. Nu kanske vi behöver väggar också, fönster. Så när det fönstret har byggts, vi hade, är det här borta vi har dragit. Jag vill lika gärna dra här borta. Jaha, ja. Tänker ni? Av vargen. Ja. Tjänar lite på exporten där. Nu har vi en vägg här. Vi har en dörr. Ja, nice. Men då kan vi ta och knacka bort den där väggen. För det måler så. Jag har inte byggt sen, men det är väl ingen, eller alltså, flyr de ut så kommer de till det här området. Som... Nej, vänta ett tag. Så. Här är ju någonting som hindrar folk, men om vi sätter en vakt där, vakt. Garden är minsta, det är deploy va? Guard patrols.
Nej, vi ska vill så. Kör vi en minimum. Alltså jag skulle, åh oh, fan, där hade vi missat så. Så ja. Så ja. Men det här är lite alltså. Vi gör så här. Vi omgör till orange. En till orange och det här till blått. Jag gillar inte att ha typ blått bredvid rött. Så, så att de får byta rum helt enkelt. Så, och här blir det dessvärre en orange. Ja, men då gör vi den här till blå. Så. Sen de här nya fångar, då tar vi in bara min security. Så. 23 stycken. Ja, men det ser bra ut. Uppskattningsvis. Vi har 0 stycken såna här guards. Att vi sätter ut några guards till. 2, 3, 4, 5, 6. Jävlar. Det är här han säger att, eller ja, någon sa att ja, men nu sitter de ju här. Men det gör de inte. Men nu har vi har ju väl... Nej! Nej! Åh, just det! Vad fan det är det här? Vi har 3 stycken. Det här, det var ju deployed. Jag håller inte på att anställa folk. Guard. Varför inte? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så där. Då har vi 2 stycken lediga vakter vi tar. Så där. Nu har vi vakter här. Och deploy. Vi har en vakt som går här inne. Det är lugnt. Vi kan slå ner tempo lite grann. Och sen måste vi ha utilities. Kör en large pipe här. Men den går ju upp hit. Så att det här ska vi kunna ta och sträcka. Vi tar small pipe. Så. Stor bit här borta. Så. Följ upp den. Dit. Ta en smal pipa där. Så. Då bör vatten till försen vara fixad. Sen vill du ha el också. Så där ja. Då har vi lite att göra där också. Sen kan vi ta bort deploy för att då ska deployen vara helt klar där. Sen ska vi kopiera, ska jag klona rummen. Men jag tror att vi har råd med all. Gör så där. Så. Insufficient found funds. Ja, men vi bygger det där i alla fall. Sen tar vi och tar bort klon. Så. Sen väntar vi på att det här ska byggas klart helt enkelt. Vi har fått in nya fångar. Men vi kan ta in ytterligare några stycken här. Just nu kan vi ta in 6 stycken. Ser ut så. Sänker vi det till 6. Kan vi ta in, fan nu vart det en dator. 9 var det va? Då var det 11. Jag räknar 9 stycken. Att vi har fått några frigivna. För att vi har fått ytterligare nya pengar. Så nu kan vi fan bygga det där. Som jag avstannade. Så, så kan vi klona badrum här. Insufficient funds. Det är en autosave tror jag. Yeah.
Inte så fischen. Men vad fan kostar det där? 3 och 9. Ah, just det. Fan, jag kollar ju på den där. 7000 känner vi per dygn. Men det var ju lite fel uppskattning. 3 och 9. Men då tar vi och gör duschutrymme i alla fall. Så. Nu är det rena med cellerna färdiga. Room. Så vi tar yard här då. För det är någonting som... Yard heter det ju till och med. Yard. Och sen tar vi och petar in där hela vägen. Hitbot. Och... här. Sådär ja. Man börjar närma oss med stormsten här 200-gränsen som vi måste upp för cellblock D. Så, sen det räcker väl med en till. Sen har vi uppfyllt det. Gissar jag. Ja, men det ser ut att vara rulljans på det här stället. Det är bra. Det är jävligt bra, ska jag säga. Jävligt bra! Och mat tar vi och här står det jättemånga ute och väntar. Vad väntar ni på då? Det är inte tid för matfilerare, har ni just käkat. Det här är också så här, jag skulle vilja ha gräsmatta över alltihopa. Ska vi lägga gräsen? Det kostar väl... Det kostar ju pengar det också. Jag har inte råd med. Det här är ju så här onödiga kostnader egentligen. Det här vill jag ju inte betala. Bara lägga gräs. Men ökar det trevnaden så är ju det bra. Det kostar den här plätten. Det har vi råd med också. Sen har vi inte råd med så mycket mer. Tills vi... Men vi har ju... Alltså det här är ju... Det som är... Bästa tipset någonsin, det är ju att bli av med fångar liksom. Kan man, alltså, dels att man får pengar för att man blir av med dem, men man får ju nya pengar för att man kan ta in nya fångar som kompensation så att säga. Vad fan? Grant, han lär ju inte få. Han har ju vapen och grejer. Men det är det som är... Fan, jag fattar inte liksom... Vart kommer alla pengar ifrån? Eller vad säger jag? Pengar? Det är, har jag inte heller koll på i och för sig. Men vart kommer vapen ifrån? Så där. Alltså, vart smugglar de in det? Alltså, de kan ju tillverka här borta, tänker jag. Och har vi inte en... Vi har ju en metalldetektor där. Så, vi har ju metalldetektor överallt. Förutom i klassrummen, till exempel... Och i... Ja, men här. Behöver de... Ja, men här skulle vi behöva en metalldetektor på. Objekts... metall! Metalldetektor. Vi har två stycken till att undvara så. Sen vill vi dra lite el här också. Utilities. Electrical. Så. Roller. Eller ja, bygger. Så, för då får vi metalldetektor här. För jag vet inte om de säljer saker här inne som kan brukas för el och sånt. Eller vad säger jag? Att göra vapen utav. Men jag tänker, vad fan säljer de i shoppen? Alltså, de kan ju inte sälja vapen här eller saker. Alltså, kan de sälja det så ska man göra en hydda så att de kan gå in och köpa saker som de inte får använda här. Och så har man en metalldetektor så att det triggar. Nej, så kan man inte ha. Det vore ju orimligt. Här hade jag tänkt mig att de skulle börja lagra mat. Men det gör de inte. Hur ser det ut med mat? Ska vi ha mer kökgrejer? Ja, det vet man inte. Hur som, det här avsnittet har rullat iväg och är...
Fan, det är 22 stycken prisoners say they are well treated. Det är nice. 34 minuter ser jag på klockan nu, så att jag tänkte att jag rundar av det här avsnittet här. Får ni hänga med i nästa avsnitt. Puss och kram. Hej.